sekunde, okay. Bare se om det... 15-20 svinger om. Hva sier du når du gjør det? Hvis du bare gjør... Hva sier du? Så er det 3-5 minutter. 20. Det var en sån jävla pumpigt utan alltså. Det är coolt. Men just sådana här mellandagar, vi ska ju träna med pressen.
Släpper du inte? Ja, jag brukar vara delen av den drömmen. Ja. Ah, det är bra. Det är bra. Vänta.